Och så är det då. Fortfarande 19.09 vi ska slå. 24 september. Jävligt mycket moln, lite blåsigt och regn ute. Och det är nog inte så varmt, vet jag. 7-8 grader kanske. Solen norrut. Är det Sydafrika det här? Eswatini eller något sånt där. Lesotho. Men vad fan? Får jag inte gå någon längre? Vad står det där då? Två minuter, nu ska vi inte göra en jävla misstag och trycka ner på kartan som igår. Där står det någonting i alla fall. Swaziland, ja men där är det ju Eswatini. Där. Ja, det var där uppe. 4 och 6. Solen rakt upp. Här är ni då Indonesien eller något helvete. Och mycket pen och grejer. Stod det där då? Jag har inte kläder för helvete. Åh, oh, här är det ju någonting. Kanske Malaysia. Ja, det är antingen Malaysia eller Indo. Gula skyltar. Åh, här står det mycket. Det måste ju vara någon webbadresser. Mulut. Åh, förbannat. I don't find anything. Det kanske är med i Malaysia nu. Men det är så här grönt. Indo är ju lite längre ner. Även om det bara är lite grann. Ja, vi tar bara nå här. Eller där. Ja, då är det ju Indo, såklart. Ute i djungeln. Åh! Oh. Amerika eller Kanada? Så det blir inte några höga poäng här. USA-flagga. Ja, det är så förbannat stort. Har vi ett ortsnamn? Väg.
33. Crestwood. Washington Trust. Bankjävel. Ja, men vi tar väl någonstans vid östkusten. Det är nog ingen idé att leta. Har vi någon 33 här någonstans? Mycket 30. Nu tar vi Harrisburg. Ah. Det är okej för att vara. För att vara USA. Autoservice. Oj. Sydamerika eller Filippinerna? Ja, det här är ju med i Sydamerika, va? Borde det vara? Här. Du. Chile kanske med de här färgerna. Ja, vi går dit. Det är någon halv minut. Kom igen, en adress, jävel. Vad var det för flaggor på den där då? Vad har jag nu killen här? Ja. Den jävla militär skit. Och där, en taxi. D.O. Det kan ju inte vara här någonstans. Nu håller jag på att bli lurad eller nå. Jag sätter ner bara där. Ja, jag vet inte. Klart det är där, Santo Domingo, för helvete. Inte bra. Återvändsgränd. Det är typ europeiska skyltar där, ja. Var det grekiska eller? Nej, ja. Ja, det är det ju.
Men var ikke Grekland? Noen liten by så det ut til å være. Da tar vi her, kanskje. Nei, det er så berget ute her. Er det en hav i nærheten? Det verker litt som det. Tar vi den der byen. Fan, det er alltid på jævla gränsen när det är Grekland. Hur mycket skit är det kring? Jag är 17 och 1. God och dåligt. Ja, imorgon då kanske.